Challe giraff. Mamma gris mäter Gretas längd. Så där ja. Exakt så lång är du nu. Jag är längre än vad jag var förut. Och det beror på att du växer, Greta. Och nu är det Georgs tur. Så där ja. Precis så lång är du nu. Jag är längre än Georg. Oh. Men det gör ingenting. När du blir äldre så blir du längre. Ja, men jag kommer alltid vara längre än du är. För jag kommer alltid vara äldre. Det är dags för förskolan. Kära barn, idag kommer ni få en ny kamrat hit till förskolan. Så säg hej till Challe. Välkommen Challe. Hejsan. Oj, du var verkligen lång. Då måste ju du vara jättegammal. Nej, Challe är precis lika gammal som du. Hur kan han vara så lång då? Jag är lång för att jag är en giraff. Fast jag är längre. Det är du inte. Det är jag visst. Om man mäter till spetsen av mina öron. Åh, men räknas öronen? Challe giraff är längst. Åh. Jag önskar jag var lika lång som Challe. Jag med. Jag med. Jag med. Nu ska barnen leka. Nu leker vi kurra gömma. Okej. Okay. Ett, två. När Greta har räknat till 10 måste alla ha hittat ett bra gömställe. 7, 8, 9, 10. Har alla gömt sig? Nu kommer jag. Jag har hittat dig, Challe. Du har inte hittat mig. Eller mig. Eller mig. Man hittar mig alltid först eftersom jag är så lång. Oj. Det är faktiskt inte så kul att vara lång. Jag måste böja mig när jag ska prata med alla. Jag måste böja mig ner när jag ska prata med Georg. Hej på dig, Georg. Hur är det att vara så där liten? Vi spelar fotboll. Ja! Jag kanske vill vara med sen. Challe giraff vill inte spela fotboll. Han är ledsen. Är du med, Hasse? Ta emot, Pelle. Fånga Greta. Oj! Bollen har fastnat där uppe i trädet. Jag kan inte nå den. Jag får göra ett försök. Nej, det är för högt. Vad gör vi då? Vi hugger ner trädet. Nej! Jag tror jag kan nå det med snabben. Nej, det går inte. Om Emily inte kan nå den med sin snabel, då kommer vi ju aldrig få tillbaks bollen. Vad gör vi då? Vi hugger ner trädet. Nej! Om det ändå fanns någon som var tillräckligt lång för att nå upp till bollen. Challe! Va? Du kan nå upp till bollen för du är jättelång. Kan försöka. Hurra! Och så har Challe giraff räddat bollen. Åh, det finns något annat här. Det är något djur som har fastnat uppe i trädet. Är det en katt? Nej, jag är här. Det är sköldpaddan Charlie. Charlie! Charlie! Här kommer doktor Hamster, veterinären. Din busiga sköldpadda. Vem ska jag tacka som räddade min lilla Charlie? Challe! Stort tack, Challe. Kors i taket, du var med en lång grabb. Jag är en giraff. Men du är ju längre än Challe, doktor Hamster. Ja, det är ju för att jag är en hamster. En hamster är alltid längre än giraffer. Jag kommer bli längre än doktor Hamster när jag blivit äldre. Ja. Vuxna giraffer har en benägenhet att bli längre än vuxna hamstrar. Hallå! Hallå! Mamma och pappa giraff har kommit för att hämta Challe på förskolan. Oj, ni når ju nästan upp till himlen. Det beror på att vi är giraffer. Och min mamma och pappa är väldigt, väldigt gamla.